är det som kommer hända här nu? Jag kommer att få med min flickvän som är helikopterpilot. Och hur kommer det gå till? Ja, det kommer att gå till så att hon kommer att komma in flygandes. Hon tror att hon ska hämta upp en kund. Eller om det är en VIP eller bara en taxi. Och sen så kommer hon få landa på en av de här rutorna när jag ställer frågan om hon vill lyfta sig. Men är du säker på att, eller känner du trygg i att hon kommer att svara ja eller? Ja, jag har ju skrivit en väldigt liten nej-ruta så att det känns väl logiskt. Okej, men hon fattar ingenting liksom? Nej, hon har ingen aning. Hur kom du på den här idén? Kändes så ganska klippt och skuret. Jag är brandman på flygplats. Hon flyger helikopter. Var det här ni träffades rent av? Ja, det var här. Härligt. Lycka till då! Tack så mycket. Brandbil 1-0 till Swedcopter 992. Hej Robin. Hej älskling. Står du ner på Linta? Och jag har en liten fråga till dig. Fan vad tänker du fråga? Du får inte svara på radion. Men där du väljer att landa kommer vara det slutgiltiga svar. Så klara dig själv. Vill du gifta med mig? Jag var så nervös och du ordnade mig ute. Jag var så jävla nervös. Jag har inte sovit på typ en vecka. Det är helt sjukt.